Då ska vi rate en till sån här. Men det är lite andra också med en ny person. Milton. Ja, kanske sett han innan. Ja, det är såna här. Fast nu har jag typ någon choklad och såna strössel. Och Milton har lite olika strössel och någon glasyr. Och vi ratear den här sen då. Okej, vänta. 1, 2, 3. Jag ser det som innan. Förra videon när jag kollade på en för mycket deg. För den är god. Okej, vänta, vi tar ett bett i min... Jag får den. Den får 8,5 av mig för att det var för mycket deg. 9,5. Okej. Nej, ja.